Erling Haaland, en av världens absolut farligaste anfallare och kanske till och med diskuterbart den bästa fotbollsspelaren i världen i detta nu. Haaland, han är känd för sin otroligt kraftfulla vänsterfot, sin sanslösa styrka och för sin konstigt nog charmiga arrogans. Why did you do that? Why not? Men vad är det egentligen som har gjort Haaland till denna kraftfulla maskin till fotbollsspelare? Vi kommer under det närmsta dygnet och dessa 24 timmar och framåt få testa på hur det är att leva i Haalands skor för en dag. Vi ska träna som Haaland, äta Haalands helt absurda kostschema och sist men absolut inte minst utföra de där små, små detaljerna som Haaland utför i sin vardag som kanske har format honom och gjort honom till den målmaskin han är idag. Det kommer bli en jävla dag det här. Bryt! Klockan är 08:24 så tog lite sommaren. Det får man göra. Haaland vaknar 8 varje morgon. Oh my god alltså. Jag klarar absolut inte på fint väder men det är väldigt ljust idag så det här funkar alldeles utmärkt för det Haaland gör. Vad gör Haaland ens? Men han, ja, amen. Alltså Ove. Haaland känns ju faktiskt väldigt nonchalant och sådär men han bryr sig faktiskt om de här små detaljerna och det kanske är det som gör han till den han är. Men vi ska nog reda av detta idag. Det är mycket som kommer hända idag alltså. Däremot så ska vi snart äta våra första kalorier av många, av hela 6000 kalorier. Han äter som en häst. Det är många som faktiskt ordagrant har sagt de orden. He ate like a horse. Ja, ni kanske undrar varför jag sitter här. Det första Haaland gör när han vaknar, det går ut och får solljus. För att ja, vakna till liv, men att det också är väldigt, väldigt bra för dygnsrytmen tydligen. Jo, detta är faktiskt sant och dessutom vetenskapligt bevisat. Vi människor har ett inbyggt 24-timmarsystem som timme efter timme påverkar oss människor och reglerar och påverkar våra funktioner i våra celler under dagen. Detta är definitivt en väldigt nyttig grej som jag borde ta lärdom ifrån Haaland om. Ja, jag är ingen vetenskapsman men heter den cirkadiska rytmen. Och dess upptäckt belönades till och med Nobelpriset 2017. Så summan av kardemumman är att vår inre klocka styr oss mer än vad vi anar och att det är vi människor som ska anpassa oss till våran omgivning och inte tvärtom för ett bättre mående. Bra där Haaland. Jag försöker lära mig av de bästa. Tydligen. Fel lagspelare han får så riktig fraud. Ja, men som ni ser, det är ju faktiskt en pytteliten detalj som fattas. Och vad är det? Jo, att bli till Haaland. Åh, där är vi alltså. Vi är Haaland och vi ska ta... Nej, du är absolut inte klar. Va? Nej. Jag är inte klar med dig. Nej. Det ser för jävligt ut, jag måste fixa till lite till. Men, okej. Okej, nu kanske du tänker... Hur i helvete ser du ut, människa? Och ja, som Amanda sa så ser jag ju rent ut sagt för jävlig ut. Och min makeover är ju inte ens klar. Och minst sagt så ser jag ju inte ut som Haaland ännu. Men, igår tog jag saken i egna händer och bestämde mig att gå all in för min kommande Haaland-look. Så först så gick jag in i första bästa hobbybutik och köpte på mig partyspray i hopp om att få Haalands hårfärg så lik som möjligt. Och efter det så drog jag mig mot närmsta bästa fotbollsbutik trots otroligt mycket funderande och efter många, många second thoughts köpa någonting så pass fult. Ska verkligen jag som Man United fanboy svika laget i mitt hjärta så pass grovt att jag troligtvis aldrig igen kommer ens få komma i närheten av Old Trafford? Och nu vet jag vad ni tänker. Han har en City-tröja på sig. Och mitt svar till det är nej. Bilden är blurrig. Det finns inga klara bevis här inte. Men hur gick nu mina tankar? Det här blir ju inget. Otroligt, City, det blir inget. Vi repar gärna en Dortmund-tröja. Och nu var det alltså dags för Amanda att ge mig de här sista detaljerna för att verkligen få Haaland-looken. Gul färg, det blir. Kommer kanske till och med jag bli snyggare än originalet? Kommentera nedan vad ni tyckte. Nu är vi äntligen Haaland. Nu har vi faktiskt... Nej, du är inte klar än. Lägg ner, lägg ägg. Och äntligen är våran transformation fullbordad. Kan vi leva upp och fylla Haalands skor? Här har vi han. Och idag
så ska jag leva som Haaland i 24 timmar. Kommer jag klara det? Det får oss att upptäcka helt enkelt. Men det blir mycket mat, det blir mycket kalorier, det blir mycket träning. Och det kommer nog vara tufft. Men vi får se hur det går. Nu kör vi! All right, så igår kväll så var alltså Haaland himself och handlade en sjuhelsikes massa mat. Det gick på ungefär 500 spänn alltihop. Ja, så 500 spänn. Bröd, spenat, aj, aj, aj. Ägg, ägg, kött. Är det så han gör? Det är så han gör. Avokado, mjölk. Lasagne, havreflingor. Frukt. Så detta är nästan allting Haaland äter på ett dygn. Vilket är helt sick. Hur många kalorier äter han? Han äter 6000 kalorier om dagen. Han äter alltså 3 gånger mer än vad en normal man ska äta varje dag. Så 3 gånger mer varje dag. Klockan är typ 9 nu, så det är en bra tid att käka frulle. Vad äter han till frukost? Jo, så Haalands frukost består av en brakfrukost helt enkelt. Och om jag ska vara helt ärlig så ser det inte dumt ut. En god frukost. Och jag är brålhungrig, så det ska bli riktigt, riktigt nice. Ska bli nice. Havrefras, dessa åt jag när jag var liten. Jag vet, jag älskar havre, så att big up till Haaland. Och det ska ändå vara lite rikligt med cereal liksom. Oj. Fram med brödrosten. Jävla skit. Så ska vara så omständigt allt. Okej. Smack. Smack. Och visst, nu tänker kanske många av er, ja men varför äter du inte liksom mörkt bröd? Precis som att jag för det är vad Haaland äter. Släpp mig. De är lite hårda. Tyvärr är det vi får jobba med alltså. Nej, vadå? Så du tror att han bara liksom lägger avokadon på mackjäveln eller? Jag tror att han skivar upp den. Skivor. Det spelar väl ingen roll? Hallå, om han har stressigt i en träning så tror jag han skiter i hur det ser ut. Helvete vad omständigt det ska vara allt. 20 minutes later. Jag skrev ju med Haaland tidigare och han liksom gav mig sitt kostschema. Vilket är nice. Och det underlättar otroligt mycket. Så han sa det att det kan slinka i lite energidryck och sådär ibland. Han dricker ju Gast. Så om ni vill köpa Gast så kan ni hitta det här nere i beskrivningen. Yes. Ja, det stämmer alldeles korrekt. Orling Ulraut Goland är nu ambassadör för Gas. Han skrev det ju själv. Prime är fraud. Jag fick inte visa detta DM, men jag gör det för er ändå. Du kan nu supporta Ulraut med Orling Ulraut Goland bundle. Och nu ett meddelande till alla er som har varit intresserade av att köpa Gas tidigare men inte fyllt 15 år och ja, inte har haft åldern inne. Grattis till er. Ni kan också dricka Gas för att Gas har släppt nya produkter, hydration alltså. Det innebär nu att det finns Gast utan koffein. Och ni kan dessutom dricka det på kvällarna och dessutom kunna sova på kvällen. Bara trevliga vitaminer som är bra för dig och smakar identiskt med Gast tidigare koffeinvarianter. Så ta och supporta både dig själv med trevliga Gast-produkter och sist men inte minst, supporta Ulraut. Alla åldrar kan nu få njuta av Gast, så hämta era föräldrar och byta ut din veckopeng mot Ulraut Bundle. Det är det värt. Ulraut Bundle hittar du högst upp i beskrivningen och ja, den finns på riktigt. Tryck på länken och kolla själv. Bullen är serverad. En banan, 2 stycken avokadomackor med ägg och smör, havrefras och en kopp kaffe. Detta är en rätt stabil frulle, om du frågar mig. Gott. Kör vi. Detta kommer vara gott. Havre för oss var fan inte igår alltså. Detta kommer vara nostalgiskt. Helt ärligt, detta är en big win till frukost. Det här hade jag fan kunnat äta varje dag. Känns som en riktigt skandinavisk bulle. Han är från Norge så det makes sense men... Om man käkar frukost så har man ju inte ätit något på hela dagen. Därav så funkar det. Men vi ska äta 6000 kalorier idag. 10 av 10 bulle. Jag behöver klia lite. Jag kommer göra som så här nu att jag kommer äta upp detta. Jag kommer inte fuska. Detta är en utmaning
som ni vill se, och det kommer vara en utmaning för mig också. Just att jag ska kunna leva som Haaland 24 timmar. Så det ska inte vara någon fusk, ingenting. Vi äter upp det här nu och sen mediterar vi. Det blir. Åh, Haalands frukost var ju fantastiskt god, och detta är verkligen en frukost jag kan tänka mig att äta varje dag. Det är väldigt många kalorier, men oj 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 vad gott det var. Ja, Haalands frukost, den var jobbig, men det var jävligt gott. Det var. Dags att meditera. Och ja, just mediteringsbiten är kanske inte det roligaste att titta på, så ja, vi skippar den. Och ni kommer att märka i denna videon att den är lite hoppig och spretig, men det blir det roligaste för er att titta på. Och nu dags för Haalands hemliga dryck. Då är det alltså dags för mer kalorier, och vi alla undrar ju om Haaland bara har genetiken för att vara det monster han är, eller om han är en tränad produkt. Vi vet inte, men vad vi vet det är att han har en magic potion. Och dessa ingredienser består av tre grejer. Vi har mjölk, vi har spenat och vi har grönkål. Detta ska vi alltså ta och mixa i en blender. Kommer det vara gott? Troligtvis inte. Det kommer nog antagligen vara bland det äckligaste man har druckit. Men varje gång det var pannkakor i skolan, så innan pannkakorna så var det ju alltid ärtsoppa eller spenatsoppa. Jag var fan den enda i mitt grabbgäng som tog ärtsoppa. Spenatsoppa däremot, det är en big fraud. Plums! Och så kör vi en till av den. Nej, han har inte så mycket i. Om man kollar på denna bilden när Haaland alltså håller i sin magic potion, så den är inte så grön den han har. Så den är säkert mycket nyttigare än hans, jag vet inte. Åh, luktar bajs. Där, vi har inte ens bländat den än. Gick motorn sönder på den här blendern alltså. Så vi har haft den ett par år den där. Det här ska den inte låta. Men den är nog färdigbländad i vilket fall. Men den blev inte bländad, så för jävligt. Jo, men vad fan den... Nej, jag fattar inte. Vad fan händer? Den är precis som att den bara liksom... Ja, den kanske är fraud. Jag vet inte bländad. Men den har mixat i alla fall. Oj, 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 oj. What the f*** is this? Jag tror hela blendern gick sönder om jag ska vara ärlig. Så ska den låta. Så där har ni alltså en jämförelse. Jag tror inte det kommer vara så jävla äckligt som jag har förväntat mig. För det luktar rätt gott alltså. Okej, det har lagt sig väldigt mycket på botten, så får blanda ut det. Det är väldigt skummigt det också. Cheers! Hur ska jag förklara det? Smakar liksom väldigt mjölkigt, eller inte mjölkigt, skummigt. Så försmaken är god, och sen kommer den här jävla matsmaken. Jag ska testa smaka på denna. Denna tror jag faktiskt kommer vara god. Åh, denna var mycket godare. Kanske lite väntat, men vill du smaka? Du tyckte inte det var gott. Denna var godare. Det var inte så farligt den. Varför? Hur kan jag tycka detta är godare än dig? Som dess, du hypar ju denna innan vi börjar med den. Nej, den är inte så farlig. Alltså, Haalands sån här ser inte ut så här. Den ser ut så här. Sjukt nog. Ja, jag är ju Haaland, så jag måste ju dricka upp där. Kul. Haaland! Fan, duktig du är. Legit nu, jag tyckte detta var rätt gott. Fan, nej. Jätteäckligt. Smakar som en nyttig jävla milkshake. Nej. Fast grönsaker. Kom igen, Haaland! Den där ser god ut, men den var jätteäcklig. Alltså, jag tror inte du förstår fan vad vidrig det var. Men jag, det här är nyttigt. Det är bara att göra alltså. Den har varit riktigt vidrig måste jag säga, men... Okej, okay. Skål på er. Ni får fan gilla den här videon, annars så börjar skogsrasarna. Skål! Ja, jag visste det. Jag visste det! Jag visste det! Den smakar röv! Nej, detta... Kör nu, Olle! Du kommer ju spy! Köksvälj, den här gången!
Gör en sån här smoothie och testa själv, det är inte så nice. Nej, va? Vad gör du? Det är mina kläder, vad gör du? Ja, men det är jag som är Haaland, Olle. Vad säger du då? Dritt? Ja, det är jag som är dritten, Haaland Finkel. Nej, nu ska vi testa Haalands Magic Potion. Fan vad äckligt. Fan vad äckligt det där var. Nu har ju också Haalandina tagit min själ. Så att Nej. Svälj. Men fan, det där får jag godkänt på. Det var bara, det var, alltså det var så lite kvar. Nästan druckit en hel jävla blender. Och efter århundradets absolut vidrigaste smoothie så är det alltså dags att träna. Och som ni vet så tränar Haaland otroligt mycket både på och utanför planen. Och det är dags för oss att träna som Haaland. De skrattar när de ser det. Alla skrattar när de ser mig. Varför gör de det? Jag har fan ingen aning. Jag är Haaland liksom. De får skratta hur mycket de vill. Det de tjänar hela sin livstid, det tjänar de varje dag. Dritt. Men som... Som ni vet så håller han en maskin, jag har många mål som helst. Och vi vill egentligen bara ta reda på liksom, vad är det som gör han till den maskinen han är. Givetvis så måste ju en maskin träna. Och det gör Haaland, det gör han. Så nu ska vi ut och träna. Och vi ska träna det absolut tråkigaste som finns i hela världen. Vi ska träna intervaller idag alltså. Och träna som Haaland. Haaland springer intervaller titt som tätt. Så ofta han bara kan. Även på sin lediga tid så är han iväg och springer intervaller alltså. Det finns ingen break. Jättekul att bakifrån för du har hans hållning. Jag kan dock inte prata norska. Hallå, hallå. Ja, det... Mitt namn är Erling Haaland. Ja, så kan jag inte mer. Jag är en britt, jag är en norsk gutt. Jag är norsk gutt. Nej, jag är en norsk grabb. Som ni ser här så har vi alltså en brant backe framför oss. Som dessutom liksom fortsätter. 200 meter ungefär, så det blir att jag ska försöka köra 110% allt vad jag har. Helt ouppvärmd. Så detta kan leda till en del problem. Varför springer du i intervaller? Jag är på en helt annan nivå. Vad sitter jag igår? Nej då. Så, rock fram här. Kom igen, kom igen. Håll här, springer så här. Jag har inte tränat på ett tag. Okej, nu är vi uppe. Dritt. Okej, men vi har gett oss in på det här nu. Att leva som Haaland i ett helt dygn i 24 timmar. Så det är faktiskt bara att göra. Nu till nästa intervall. Och så gör vi så om och om och om igen. Kan du det? Kändes det första intervallen? Nej, precis. Kommit hem från Marbella nu, du vet. Men jag tar igen den nu. 3, 2, 1. Oj! Kom igen! Jag måste springa som Haaland också! Där var inte på röken! Aj! Fan! Jag tappade den! Vad är ett hårfejk, Haaland? Vad fan är det som fanns igår? Vad är det här? Jävla dritt! Han är fake. Kom igen nu! Helsike, Haaland! Aj! Herregud! Jag har gjort 2 intervaller. Och jag är helt slut. Jag borde ha övat lite på det här. Men... jag gör så gott jag kan. Dritt. Jag är en fraud. Antingen så är det jag som är frauden eller så är Haaland fraud. Inte ens ditt hår riktigt. Det var vad vi klarade av. Men det enda Haaland gör är faktiskt inte bara intervaller. Som ni vet så är Haaland otroligt stark. Han kan egentligen välta vilken Premier League mittback som helst med bara lillfingret. Och ja, att Haaland är stark, det är ju såklart ingen hemlighet. Senare i denna video så kommer vi att ta och besöka gymmet. Men vi tar och hoppar tillbaka några timmar tidigare idag då jag var på 154 inspelning. Det är dags för fotboll. Otroligt, då står jag alltså här med... med Pedigs. Figel. Ja. Och vi måste också träna som Haaland. Som ni ser nu så är vi på 154 inspelning. Och ja, jag kan inte se ut som en fraud. Jag kan inte se ut som Haaland, men... nej.
Jag är liksom inte albino nu, men nu, den får ryka på. Och jag vet inte riktigt om du känner tid, men du vet Haalands knallskott på träningen. Ribba in. Vi ska försöka återskapa det. Det blir. Jag ska försöka med vänstran, så detta kan sluta illa. Åh! Aj! Aj! Failar jag denna så får vi köra en horizontal flip. Oj! Knall ska det vara också. Oj! Åh, den hade nått. Ja, men alltså, vad är det här? Jag ser inte klok ut nu. Aj! Aj! Ja, men mitt hår, alltså, vad är det här? Haaland! Vet du vad, vi drar några med högran. Jag tror det är bättre. Vet du vad, denna ryker nu. Den blir inget. Haaland är en riktig fraud. Exakt. Och så ribba in ska den helst gå. Vi har inte alltid i världen heller, det är det som stör mig. Du måste peppa upp mig. Säg något. Han hade varit så besviken. Jag drog ju faktiskt baksidan när vi gjorde intervallträning innan. Jag fördar mig. Vad tycker du om min prestation? Något är det värre jag sett. Du kan bättre. Nej, jag gjorde bort mig idag. Nu åker vi hem igen och äter mat, det är bättre. Aj, det där gick ju inte alls som planerat. Vi drog alltså vänstra baksida lår på intervallträningen tidigare. Och det gjorde väldigt ont. Men totalt 8 skott. Vi kom relativt nära på 2 av dem. Men inte riktigt som Haaland. Oh, då är vi hemma igen efter att ha spelat fotboll med grabbarna. Och det var faktiskt ett bra tag sedan jag åt. Och Haaland har sagt i en intervju att han äter lasagne som hans pappa tillagar till honom inför varje hemmamatch. Vad är det i den lasagnen till fanen? Ja, gott spörsmål. Att han för kör hemmakampen och speciellt han lägger upp i den där. Cirka en halvtimme har gått och... Ett kilo lasagne, den är varmare än fan nu. Tro inte att jag gör egen gjord lasagne, för det pallar jag inte göra en dag som denna. Hur mycket hjälper du till när du gör det här? Ja, jag hjälper väldigt lite. Jag ligger helst på sofan och ser han elva arbetar, han och Ivar, så... Jag har egen gjord lasagne. Nej, hans pappa gör det, så. Lasagne, gott. Jag gillar detta. Så det kommer nu bli fantastiskt. Kör vi. Skål. Han äter ju inte dålig mat. Det kan man ju inte säga. Du har varit utanför länge. Nej. Men jag gör som sagt, jag spiser upp detta. Återkommer. Väldigt hygglig lasagne, fadern min. Tackar. Slaktat. Ett kilo lasagne. Oj. Det finns man inte. Så. Alltså den här jävla peruken. Och nu var det dags för gymsessionen som vi gjorde tidigare under dagen. Och ja, jag tyckte ändå jag slaktade på rätt så bra. Jag krigade, jag kämpade. Men jag hade faktiskt lite otur. Rolig med offensiv fotboll. Ska man, jag tycker man skulle göra både hockey och fotboll om man vill göra det roligare. Tar man bara den offside-regeln. Ska ta bort den menar du? Helt bara bort med skiten bara. Upptäckte om en slump då att jag kan titta på snoken, men det är för att somna bra. Och det spelade absolut ingen som helst roll vad jag än gjorde och vad jag än sa. Jag blev avbruten konstant. Då är vi klara för dagen. Nej. Du kan ta av denna mannen. Men ja, fair play och shoutout till honom med den sjukaste östgötska dialekten jag har hört. Lägger ni ut det på Youtube eller? Eller ut två filmer på Youtube så stängde de av. Nej, vad snackar du om då? Okej, alltså vi har ätit hur mycket mat som helst idag och vi har tränat och hållit på. Jag är faktiskt helt mörbult, jag är helt slut. Jag är mätt, jag har ont i kroppen och Haaland, han är verkligen en riktig maskin. Som ni vet så är det en grej Haaland gillar mest i hela världen. Och vad är det? Jo, det är kebabpizza och givetvis så ska vi trycka en kebabpizza också. My favorite food is something I almost never eat, but it's kebab actually. Maybe a kebab pizza, I love this, but I almost never eat it, so yeah, kebab. Vi drar till pizzerian och... Beställa en kebabpizza. Ska jag gå in med den här på och beställa en pizza? Ja, du ska ha på dig på ruken och beställa pizza. Skojar du med mig? Nej. Tjena! Ser du vem det är? Välkommen. Haaland. Jag vill ha en kebabpizza. Hoppa. Vilket lag håller du på då?
Inget? Okej. Okay. Ja, det... Vad tycker du om det då? Nej, det vet jag inte vad jag tycker om. Ja, jag jobbar här, va? Pizzerian. Åh, alltså jag är så mätt. Och när jag är mätt så tenderar jag att få jävligt ont i ryggen som vi dessutom tränade innan. Alltså Pep sa jag åt mig att jag inte får äta kebabpizza. Vi träffade för övrigt Pep tidigare idag. Och idag, vad sa han? Han sa att han ville upphäva offside-regeln. Bort med skiten. Det som också är nice är att det är Champions League ikväll och jag spelar. Tyvärr spelar jag för City, va? Men... Det är ju en kebabpizza ju och det är ju det Holland älskar ju. Detta är ju också någonting jag bara får äta en gång om året. Oh, det var gott. Så gott. Jag tycker fan alltså, jag tycker du är attraktiv. Lägg av. Alltså jag har alltid haft en dröm om att träffa Holland. Ja, men det är en helt annan grej. Varför? Man kan ju vilja träffa någon och tycka... Och tycka någon är attraktiv. Det är två helt olika saker. Nu fjäskar du bara för du vill smaka. Stockholm är ju inte kända för sina pizzor och kebabbar eller någonting. Ni kan säga vad ni vill, ni som är från Stockholm, men... Alltså, ni är frauds på det i Stockholm. Men denna var fan god. Jag verkligen älskar kebabpizza. Jag gör vad jag vill. Men... Martin Ödegard. Hur går det med att spisa pizzan? Och den här jävla röken alltså. Alltså, vad? Alltså den kläs värre än fan själv. Nej, alltså jag pallar inte mer alltså. Jag är helt fördärvad alltså. Oj, jag är helt slut. Ha det så bra då. Vi syns. Ja, det var det. Nu är det alltså Champions League fotboll om 10 minuter. Jag ska spela. Drar vi hem. Holland! Åh, oh, vilken ner... Åh, kebabpizza! Så ja! Ett mål! Fan, det var jävligt snyggt! Åh, oh, jävlar, nu har vi inte mycket mat kvar. Alltså, jag är typ uppe i 5000 kalorier. Och jag vet att det är någon där ute. Någon liten fraud som kommer att kommentera att ah, men det är inte så mycket kalorier. Jag har tagit hjälp av appen... Som jag nyss beepade. Och ja, vill ni höra så synas så får ni jävla redigt ta fram plånboken. Oh, alltså jag börjar bli allt mer och mer lik Haaland för varje timme. Så jag märker det. Så vi börjar närma oss, men helvete vad mätt jag är. Och vi har drygt 1000 kalorier kvar. Och än så länge så har ni inte sett detta. Men tidigare idag så var jag faktiskt då och försökte mig på ett attempt att bada isbad. Haaland badar ju isbad. Men ja, med tanke på att ni är frauds ytterligare en gång så kommer det vara någon liten råtta där ute som bara, åh! Du kan inte bada isbad. Du fyller säkert hela badkaret med varmt vatten, häller is på och låtsas att det är kallt. Nej, men jag tänkte ett steg längre och just därför så gav jag mig ut och försökte bada i Mälaren. Men på grund av att det var så jävla vass is och jag vill inte riskera att få sepsis. Och tro mig, jag har inte badat i kallt vatten. Blod och skit. Blank. Du kan ju få sepsis om du skär dig ute i vattnet. Massa äckelpäckelbakterier där ju. Om du skär dig på isen och det kommer in en jävla ål i såret. Det är väl inte så roligt. Nej, nu står jag här och gör voiceover för någonting som redan har skett. Och ja, vi är klara. Och vi klarade utmaningen. Vi levde som Haaland i 24 timmar. Och jag tyckte faktiskt att vi gjorde det rätt bra. Om ni tyckte detsamma så får ni ta och kommentera det här nedanför. Jag sitter här uppe allt. Nej, förlåt. Så se nu för bövelen till och smasha den där like-knappen. Prenumerera för jag har hållit på som en idiot med denna video. Det har både varit mentalt påfrestande och fysiskt jobbigt. Och om jag ska vara helt alldeles så trivs jag bäst i mina egna pjus. Kung är jag alltså. Och ta och kommentera här nedanför vilken fotbollsspelare ni vill se mig leva som. I 24 timmar härnäst. Nu har vi faktiskt bara en enda sista sak kvar att göra innan vi tar och avslutar denna videon. Och det är att boka första bästa flygtimmar Bea för att se vad Haaland sysslar med. Vänta, vad fan. Magic Mike ringer mig. Snälla, snälla, Olof. Kalla inte mig för Olof. Olof Dachrisson, snälla. Bara för att ta först att kriminella... Kalla inte mig för Olof. Gå ner dig istället. Din mamma kan nog lära mig.